Här så ska jag bestämma och beräkna f av 0 om jag vet att f av x är lika med 4x minus 3. Och Vad betyder då det här f av 0? Jo, det betyder att jag ska beräkna funktionens värde när x är lika med 0. Så då tar jag och ersätter x här med 0 och så sen så räknar jag ut vad värdet blir. Så f av 0, då skriver man på det här sättet, är lika med 4 multiplicerat med, byter ut x mot 0, minus 3. 4 gånger 0, det är 0, minus 3. Så det här blir minus 3.